Det här är historien om det svenska hatet. Om några av dess huvudpersoner. Det är en historia om dem som har gått till första ledet. Om dem som har utfört våldshandlingar, spänt på sig bombbälten, beväpnat sig för raskrig med vapen eller med ord. Jag heter Gellert Tamas. Nu kommer min fristående fortsättning av Lasermannen, det svenska hatet. En originalstory från Aftonbladet Plus.